Ja, 32 år stämmer ganska bra. Men jag är 189 cm lång och väger 72 kilo. Kort som fan så har det hänt massor med saker. Jag har varit utomlands rätt mycket. Och jag har gjort saker som jag inte hann med för att jag började spela så tidigt. Jag vet inte, jag tycker det börjar kännas lite tragiskt att bara ha spelat musik. Och det har jag försökt jag förändra och det har jag också gjort. Jag tycker att det är mellan man är 20 och 30 så man har möjligheter att prova saker utan att det egentligen betyder så jävla mycket ifall man misslyckas och sådär. Och det kände jag att jag vill inte missa det. Jag vill inte sitta i någon jävla backstage i Vansbro och se att nu har alla tåg gått. Hultsfred är speciellt. Det tror jag de flesta som har varit här kan intyga på något sätt. För att det är en... Ja, innan festivalen ens fanns så var det den liksom mest levande jävla klyschsnack. Men en levande, för det är väl ändå ordet, musikförening. Det är ett jävla dynamiskt litet... En dynamisk liten håla det här. Och den, så det är häftigt på massor med olika sätt. Jag tror att... jag har spelat här så pass många gånger också. Inte på så många gånger på festivaler, men lärt känna människor och ja, jag vet inte, jag trivs här till och med. Inte fråga mig inte riktigt varför. Jag har egentligen aldrig tjänat några pengar på det jag har velat göra, men jag har ändå hankat mig fram och... Men är inte det lite konstnärens lock, så att säga? Att i alla fall till en början slita ont utan pengar, och till slut om man orkar jobba och kämpa för så kommer framgången till slut. Visst är det för jävligt. Vanliga människor får ju ändå liksom någon form av betalning för uträttat värv. Jo, men det... Jo, å andra sidan så får man väl se det som så att man ger ju sig in i det är ju frivilligt liksom. Jag kan ju faktiskt, om jag vill, göra andra saker, men jag gillar att spela. Jag tycker om det. Jag har inte tagit droger på så många år, så att... Och jag tycker inte längre egentligen att det är har så mycket med musikbranschen att göra, faktiskt. Eller jag har inte tagit droger, jag dricker ju sprit, det är också en drog. Jag röker cigaretter och jag dricker inte särskilt mycket kaffe, men det händer att jag dricker kaffe. Det behövs inte ens, tycker jag. Det räcker med att bli hög av livet, hög av... Ja, nej, det vet jag inte. Nej, men vadå, jag gillar att dricka mig full och jag gillar att ha kul. Och jag vet inte om jag tror att jag tycker att det är så kul och knarka. Jag kan inte säga att jag är ganska glad över att jag har testat olika sorters knark. Men jag vill absolut inte uppmana någon att göra det. Men det var en kul erfarenhet och droger är ju inte tråkiga, det måste ju alla fatta. Det är inte tråkigt, annars skulle inte liksom människor gå under på det. Men det är inte nödvändigt, man behöver inte helt enkelt. Det kanske är som någon har sagt, att det är kanske inte drogerna det handlar om, utan det är hur människan egentligen är, va? Det finns ju många som du säger, har provat och aldrig blivit beroende. Medan det finns de som har blivit beroende. Men då menar de på att då är det inte drogerna det handlar om, utan det är de andra problemen. Kan det inte vara så? Inte för att jag ska kunna komma med något vettigt svar på det här, för det har jag ingen riktig belägg för. Men jo, själv. Jag ser det som självklart. Jag vet massor med människor
som från och till har rökt hash utan att känt att det var nödvändigt. Jag vet människor som har testat heroin som aldrig har tyckt att det är väl ingenting jag behöver göra jämt och ständigt. Menar, det finns mycket myter, förutom rockmyten så finns det jävligt mycket myter kring droger som faktiskt inte stämmer. Man blir inte, man åker inte fast på saker hur som helst. Dan Sundqvist. Grodmannen. Kan du utveckla det? Han ser ut som en groda. Och han har ett kroppsspråk som grodor har också. Han är en väldigt god vän till mig. Vi umgås inte så jättemycket nu, men det beror snarare på att vi har haft andra, eller ja, saker kommer emellan och så här. Men jag räknar honom som en väldigt nära vän. En riktig jävla tokskalle. Många, just det här, man kan ju säga att Tåström är, ja, han är tokig han så här. Tåström är inte det minsta tokig. Danne Sundqvist som uppträder som fullständigt normal med normala kläder och liksom, han är tokig. Eller han är galen helt enkelt. Han är, det är galen i ordet. Han är en härlig blandning av fullständig naivitet och briljant intelligens. Jesus. Ja, Jesus är på något sätt för mig bara det är som en, det är som den här gubben med sjöskumpipan. Vet ni vilken jag menar? Ja, den här som det, folk har hemma. Ja, precis. Han är inte sydväst när han. Ja, just det. Och sydväst och skepparkrans. Ja, Jesus är lite grann eftersom det skrivs böcker om honom och så finns det ju lite kanske mer bakom så här, men ja, så här, en bra logotyp, eller vad jag ska säga, för att sälja på andra människor jävligt knäppa värderingar. I grunden så finns det ju alla de här liksom, de värderingar som är, men du ska icke skjuta ihjäl din frus älskare. Nej, men allt sånt där är väl okej, men sen så på, ja, jag vet inte, jag orkar inte tänka på det. Bert Karlsson. Ja, jag vet inte, han är väl, det är lustigt för det, han är ungefär som Jesus. Finns han verkligen? Är han på riktigt? Han är overklig. Ja. Jag vet inte, jag tyckte när han grät någon gång här för ett tag sedan för att han kände att hans familj och så blev förföljd. Det enda positiva jag kan säga om Bert Karlsson, det är just den lilla sekvensen i hans liv. I övrigt så har jag... Du fick något sympati där. Ja, ja. Om jag inte är likgiltig, jag är nog mest likgiltig faktiskt. I viss mån kan jag väl tycka att han verkar vara ett kriminellt krek sådär, men för det mesta är bara likgiltigt. Seriöst så jag gör det här egentligen väldigt, väldigt mycket för min egen skull. Jag skulle gärna vilja säga att jag gör det för pengarna, men jag tjänar inga pengar. Så jag gör det för att jag tycker att det är... För jag inbillar mig att det är några, precis, till och med bara i min absoluta närhet som tycker att det är kul. Och det ger ganska mycket. Plus att det är fruktansvärt. Som du påpekade tidigare, jag fyllde år igår. Och i förrgår så spelade jag i Lund. Men klockan 12, då började hela publiken, vi spelade på Mejeriet i Lund. Då började hela publiken sjunga Ja må han leva. Och det är så här, jag vet inte, sånt rör mig faktiskt. Finns det något annat som... Speciellt som du kan komma på som gör dig lycklig, som gör Olle Ljungström lycklig? Segling. Segla gör mig lycklig. Är det friheten då som kontakt med naturen och allt det på något sätt? Är det det som? Jag kan nog inte beskriva det. Det är inte så här så att jag vet inte, jag tycker bara att det är bara bra helt enkelt. Man kan... Det blir någon form av
vulgarisering och säga att ja, friheten, vinden, naturen släpper till och här är jag, ett med elementen. Det är inte det. Jag vet inte, jag älskar och... Du vill bara vara där. Mm. Du bara är där. Dricka en kaffekask klockan 4 på morgonen när man skymtar fåret tycker jag är... Det är så här min dröm om... Eller min vision av ett fullständigt fridfullt liv. Samtidigt som det är ju rätt spännande att segla eftersom man händer ju saker. Vad gör Olle Ljungström ledsen? När jag blir lämnad. Jag har jättesvårt för avsked. Jag kommer ha jättesvårt att säga hej då till... Nej, men... jag har svårt för avsked, helt enkelt. I förlängningen så innebär det väl att jag står inte ut med att någonting är så där. Det är okej om... någonting är så definitivt. Som döden, till exempel. Jag har inget problem med kamrater som bor en av mina bästa kompisar bor i Sao Paulo. Jag träffar honom nästan aldrig. Kanske kommer jag aldrig träffa honom igen om inte jag, ja. I sådana här lägen så vet du att man inte får säga tack. Jag hoppas att du vet det av gammal vidskeplighetshävd så. Men ett symboliskt eller ja, nej, vad fan säger. Thank you.